Hej allihopa och välkommen tillbaka till ännu ett nytt spännande avsnitt med Ninja Go, Go på kanalen Mr. Stigo! Ninja Go, Mr. Stigo! Thunderbattan! Hashtag Go, Ninja Go! Hjälp snälla! Idag ska vi fortsätta och se var vi landar med den här helikoptern som vi byggde med den gröna kraften. Ja, med den gröna kraften. Med den gröna kraften bygger du. Det är det du gör. Ja, man bygger lite extra coolt. Känn att grön är skön. Ja. Men vi saknar ju fort, nu är det bara Kais kraft, eldkraften, vi inte har fått den. Ja, och den är den som när kommer den? Man har ändå sett den flest gånger på banan. Då ja. Vi bara, ja, vi kan inte göra någonting här. Jag tror till och med första banan så skulle vi använda den. Blev kats in direkt. Lelelelojd. Hej Lelelojd. Åh nej, bondar de nu? Nej. Det är inte okej alltså. Åh nej. Fick han, har Gaggis samvete? Åh nej, Gaggis. Det var lika att de bombade det där några minuter de var i fängelse tillsammans. Ja. Och nu är de bästis här. Ja. En riktigt trevlig åktur här bland målen. Far och son. Jag kan tänka mig att Gagge är lite snäll ändå. Jag har ingen bild av honom utöver att han är lite komisk, rolig gubbe. Liksom. Ja, men så här, i filmen verkar han ju jättekomisk. Ja. Alltså riktigt så här, riktigt skämtsam typ. I serien så är han mest bara sur. Jaha. Då vill han bara erövra. Han vill ta över Ninjago på alla möjliga sätt. Ja, för det var liksom den bilden jag hade liksom när jag först trodde honom och så blev det som en grej. Men nu är det som bara, nej, han är lite chill. Nej, the power of green! The power of green compels you! Alltså det är så himla typiskt att den bara stannar mitt i luften. Åh, nej. Kom igen. Åh, nej. Hoppa ut, grabbar. Nej, lalalala. Ta den gröna kraften. Men herregud, du måste fokusera när du kör. Ja. Is everyone okay? Oh. Allo okej. Okay. Not vem, really. Vem sa nej? Jay. Var det Jay? Jay var lite rädd. Jag är lite rädd. Åh oh, nej, Jay. Jag är inte okej. Okay. Oh, Ninja tempel. Är det en grej? Jag vet inte, men det ser ut som ett Ninja tempel. Ja, ah, vi ska dit kanske. All right, Ninja tempel. Ja, mycket bra. Oh, ja, men jag vill vara Cole. Ja, jag vill ha Gagge. Ja, boy. Gagge, åh, jag fick Gagge direkt. Gagge! Men du, kan inte... Nej! Alltså, är det eldkraften? Alltså, ja. Allt den här eldkraften. Ja. Varenda gång. Ja. Jag blir ledsen i ögat. Ja. När ska Kai få sin kraft? Kolla, här är en staty av Sensei Wu. Kör den. Nej, men seriöst, alltså, det verkar vara det. Ja. Är det här Sensei Wu's hem? Kanske. Hans gamla hem. Vad betyder det? Jag vet inte. Jag spekulerar. Och med samtidigt som jag förstör grejer. Jag letar mig vidare i alla fall. Så vi hittar. Jag kan hoppa upp här. Upp. Oh, här kanske. Här, hoppa upp här. Så, hoppa hit. Jaha, du har hittat någon väg i rätt Nej. Väg typ. Men där! Jag är typ blind! Det här lyser en massa. Vad är det här? Ja, vi ska bygga ihop mer saker. Här är en fontän. Ett bubbelbad. Ett kallt bubbelbad. Här ska vi bygga. Jag bygger. Vem är det som har det här vapnet? Som är grön pinne typ. Det är Sensei Wu. Jaha? Men det här är Sensei Wu jag behöver då helt plötsligt. Här ska vara en hammare. Du ska okay. Hammer time här. All right, kommer. Du måste hammer time. Hammer time! Hadouken! Det gick bra. Vad händer nu? Okej. Okay. Ah, den en sån vatten. Ja, vattenplutt. Nej, vänta nu. Nej. Jo, där, nu kom den. Jag tänkte bara, då ska vi frysa den med vi måste frysa den. Så. Ah, titta, fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Och så gör man, jag försöker ändå hoppa upp på den. Ja, jag provhoppar. Åh, nej, vad gör du, Gagge? Då förstår jag. Jag var lite fundersam vad som hände egentligen där. Gagge i huvudet! Alltså det är så svårt för mig att fatta. Jag har så svårt att greppa på vart vi ska hela tiden. Alltså det är ganska rörigt. Men sen det blir faktiskt mycket mer rörigt när man har split screen. Ja, för det händer så mycket hela tiden. Jag är som såhär, men vad ska man liksom, vad ska man fokusera på liksom? Ja, på att ta roligt. Jag lyckas. Ja! Jag gör rätt. Jag känner att jag har kul. Nej, men det hade faktiskt varit ganska smidigt om det inte var split screen. Men som på bossen liksom, det var ju fantastiskt. Ja men då ser man ju allting så mycket roligare. Nej, jag går bara slå på... Det här, du är här. Ja, jag håller på att fightas. Jag har en combo på 21. Oh! Ja. Combo! Känn avund. Men... Ja, jag är lite avundsjuk faktiskt. Ja, cutscene. Jag hade ju ett combo på 21.
Okej. Okay. Ah, han känner sin inre frid. Han kommer få sin... Your hands on fire. Han får sin kraft nu. Mår du bra, Kai? Det händer brinner. Alltså. Oh my god. Han hittar spin jutsu. Din inre balansen. Jag säger fortfarande att... Portabel barbecue! Jag säger fortfarande det ska vara coolt att kunna göra det sådär laddningskraft som de gör för där liksom. Ja. Men, ja ja. Får man inte. Eldkraft! Ooh. Det är ganska... Ow. Det är ganska... Oj. Vad fin det här. Ja. Det är ganska intressant för att de valde då... För Kai har ju eld. Och Nya, hans syster. Hon. Hela. Ooh. Som den motsatsen till honom. Oh my god, det är sjukt. Oh, snapper Rooney. Ta... Vi tar den där. Restore health. Nej, vi tar den. Vi står inte den. Vad gör den andra? Vad gör den där nere? Nej, men vi måste ta en våning. Vi måste ha en över det först. Ja, vi ska ta den där då. Extended dash. Ja, men vi tar den. Vi köper den. Det blir bra. Även fast jag inte vet hur vi använder det. Men det blir bra. Det blir bra. Jag tror att det blir bra, för det är Ninja Go! Jag tror aldrig vi har använt dem riktigt, men det låter bra. Ja. Jag gör ju den här en del. Ja, taggad. Det är det man behöver vara, så mycket blir bra. Ja. Jag har noterat en grej, och det här kanske du har redan sett. Ja. De har tecken under där de står, som jag representerar japanska tecknet för deras element. Det tror jag. Det representerar någonting i alla fall. Har jag fel i det liksom? Eller nej, jag tror att det känns väldigt... Väldigt, men du, väldigt rätt. Du fick en siffra när jag förstörde snögubben här. Ja, jag ska elda upp här. Eller snabbt snabbt. Det är ju Sane som har varit här och det här måste klättra upp här på kanten. Hashtag. Oh, titta här. Ja. Titta här. Här kan man vara. Här kan man vara. Jag får man strunta om det eftersom in the back. Nej, jag kan inte förstöra den. Du kanske kan förstöra den. Oh, snap! Fire spin jutsu! Oh, fire spin jutsu! Saker som går att tända på kan du tända på. Det är din kraft. Du kan ladda upp dem med din eld. Du håller in A och sen styr du med L. Åh, nej! Ja, hade jag aldrig trott. Jo, men nu så är det. Nu vet du. Gör det på den här grejen. Jag gör det på den här. Jag på den grejen som var med bilden. Ja! Ja, men där nu ser jag den. Jag såg den inte ens. Åh nej. Ja. Hallå Ken. All right, det är lugnt hörni. B. Danne fixar. Åh. Oh. Jaha, det var Gagge som kom. Vet du, de kommer upp, jag tror att det är fiender. Jag vet. Varenda gång. Ja, men de ploppar upp från ingenstans. Det är liksom att de orkar inte sådär gå våran väg, utan de ska bara ploppa upp. De är ploppare. Åh, titta ens en gång. Vi ska... Ja, men jag ska dunka den här. Vi ska dunka klockan. Boing! Nu! Åh nej, nej, förstör! Jag tror du skulle kalla på väktaren. Vi kan inte förstöra det här stället. Nu kommer väktaren. Vad är väktaren? Jag vet inte. Nej. Du säger det bara! Det är inte bara på! Ja. Du kan inte ljuga, jag trodde du var experten. Nej, du sa till mig innan vi började spela det här, du bara, Danne, det är lugnt, jag kan förklara allting som händer. För jag är en expert, för jag tittar alltid på min son. Det var de orden du sa till mig. Nej. Jag är ju ledsen i hjärtat, jag trodde jag var en expert på min sida, men det visste att jag hade en lögnhals. Men det som faktiskt är lite tråkigt, det är att det är som inga bossar. Det är väldigt lite bossar om ingen. Ja, sen var det Krabbis. Nej, men seriöst. Nu, den här gången tryckte jag på fel knapp. Så tryckte du inte på hoppknappen? Nej, nu gjorde en annan. Åh, okay. Jesus, vad långt man far. Han åker så långt. Åh, här var en fuling. Ja. Jag hittade en klättare. Ska jag ge dig en liten ett ny på näsan? Gör det. Ska ta en ny på kinderna. Men, en apas farbror. En apas farbror. Det var några, när jag sa den i stream, då sa folk, men vad säger du det? Vad är det ifrån? Och så kände jag, men herregud. Det är från Lejonkungen. Ja. Från svenska dubbningen till och med. Det känns som att det är den perfekta meningen. Ja. Perfekt. Vet du vem som sa det? Va? Det är det som säger det. Nej. Sasu. Är det Sasu? Nej, Skarmen. Det är Skarmen som säger det. När Simba säger, men när jag blir kung, vad blir du då? Då säger han en apas farbror. Jaha, en apas farbror. Ja, Rickard Wolff. Scar.
Okej, jag hittade en sån här stor block uppe som blinkade hade sig. Ja, hade du klättrat upp här? Ja, det är där uppe jag var nu. Ja. Jag har tagit allt uppe. Du har tagit allt uppe? Ja. Okej, för att du har tagit allt uppe. Ska man klättra över här då? Nej, vi ska vidare. Men var ska jag då? Var är du? Ska jag hitåt? Jaha, var är det hitåt? Men åt andra hållet. Vilket håll är andra men hållet? Men du kom från vänster, så gick du upp en berg. Då skulle det gå som vänster. Men jag gick höger. Jag kom från höger. Det var en bomb som kom med här. Är det hit jag ska? Jaha, det öppnades upp här. Aha. Wow. Alltså, det är massa grejer. Oh. What? Nintendo? Alltså, har Nintendo? Gjort vad har de gjort? Ja, yeah, vi är typ tillbaka, tror jag. Ja. Vi tror att det här var... Nej, hoppa ner! Oh! Ja, men det är sånt som händer. Konstigt att det börjar som hänga sig på... Alltså, på Switchen. Det känns jätteskumt. Ja, väldigt märkligt. I och med att Nintendo... Switchen nej, var vad är det här? Kvalitet. Men du, det här... Nej, men det här känner jag igen. Det här har vi gjort förut. Ja, men vi... Det går... Vi kan det. Vi är experter. Ja, men det var ju typ efter det här stället. Alltså, jag är lite svårt. Jag är lite så här bara, det vi kör. Alltså, det är som sagt, för mig är det lite svårt att hitta liksom vart vi ska hela tiden. Så det blir lite mycket som är som att man... Ja, men det är det som är det här liksom grejen för, alltså, i och med att spelet är så rörigt. Mm. Men det där känner jag igen. Det rullade iväg. Det var här vi pratade om Lejonkungen. Ja, det är därför jag missade det. Jag kommer inte ihåg det där. Jag bara, pratar du om det där? Pratar du om Lejonkungen? Ja! Men, Circle of Life! Det här kan man se igen. Ja. Det är fantastiskt. Ja! Nu, vad här kraschade du på kraftsidan? Ja, vi kom till det här. Jag skulle göra specialgrej på den röda saken där borta. Ja! Och då bara, bling. Jag tror att du får vänta på mig. Du får inte springa iväg. Nej, då väntar jag. Du springer för långt. Jag har ingen bråttom. Nej, det är tydligt det. Kan du göra det här bra? Nu det här kan man stå på. Bara, boink. Okay, då, den där hunden bara... Oh! Den är galen. Den var som inte redo. Ska du bonka på den där? Det är så. Ah, så kan vi flytta på den. Det är så, ska vi göra... Ja, men vet du vad du ska göra? Jag ska byta den en gång till. Och sen så kommer den... För du ska ju bita på bollen när den kommer. Men när bollen kommer fara ner, då ska vi bita på den. Ja. Bita på bollen, bita på bollen, jag vill bara bita på bollen. Vad gjorde den här då? Men, där, ja, men det är någon annan som ska göra någonting. Här är vattengrejen. Jaha, den druppen. Jag tror jag ska pröva. Vad är det här? Eller? Nej. Den ska locka. Den ska connecta. Ja, precis. Men... Nej, ingen elektricitet där inte. Men den här då, den som står här. Jaha, okej, jag hittar. Man ska hoppa upp på den. jag hoppade bara på måfå. Jag hade ingen aning om att det var en spak där. Du tar den där i munnen så. Men det är det vi vill göra. Ja. Vilken slump. Och nu är frågan om man ska vrida den. Nu ska man vrida upp ett steg till också nämligen. Så att den far, så att den sen ska man ja. Öppna ja, för om, man, om du slår. Nej, inte slå till mig. Jo. Nej, du ska slå på. Nej, ja, där. Point. Ja. Går det att slå på mig? Ja, men det är hammer time. Jag vet, det är inte svårt att veta vad jag ska göra när det är hammer time. Ja, men vad tusan. Yay! Det känns som vi får Ninja Nutitoken. Ninja Tuken. En Ninja Nugget fick vi. Vi väljer den här va? Ja, vi greater damage. Ja. På rushing boar så vi inte vet vad jag gör. Ja, köp. Yay! Han nuffade till. Det är kung grymtade. Ja. Kung grymt Kuro, roligt. Kung Neffy. Kung Neffy. Ja. Kung Pork. Pork King. Kung Pow Pork, jag vet inte. Här har vi den här elden som en eld. Ja, men precis. En sån här liten elddutt hade jag när jag var liten. Ja. Jag var jättestolt över det. Jag hade också två sådana som vanliga bitar. Jag byggde såna, jag byggde vapen av såna. Ooh. Det var coolt. Åh, nu är det show! Nej, det är Orche! En privat show för oss, det är istroll. All right, jag fixar det. Jag fixar Ptolemy. Han är supersnabb. Kai. Jag tror jag förstår vad dashen är i alla fall. När man kan rikta sig mot dem. Och bara, poink! Det finns en eld. Jesus, vad pengar det var här. Ooh, lord! Show me the money! Mm. Nej, men, så. Vi
Visa mig pengarna. Okej. Okay. Oh, nej. Nej, jag visar dig pengarna. Visa alla pengar. Ah, du sköt med mig sin pilbåge, en rackare. Ah, nu kommer boss. Vill du slåss? Ja, det vill slåss. Bossen. Kom han. Är det bara jag eller har han korta ben? Han står snäll. Ja. Nu är det bra nu. Hej. Jag vill också high-high. 30! Ja. 37, 38! Ja! Här ska Gugge slå. Är Gugge med? Ja, Gugge med. Vi har vi? Ja, vi har Gugge. Ja, Gugge är ju med, kolla. Ja. Jag hade glömt bort att han var med. Press A. Just för han har fyra knappar, jag förstår. Ja. Och så ska han snurra. Nej, vad gör han? Cold. Come on! Det är inte långt kvar. Nu kör vi! Haha, cowbonga! Det är alltid så snyggt. Ah, vi tar bort isen. Ah. Nu, vet du vad? Nu är det raka vägen upp. All right. Vill du vara Gagge? Jag vill vara Gagge. Jag är cold. Gagge, din oborstade gubbe. Press B. Okej. Oh nej. Han är okammal. Ah, det är någon som kommer att slå mig här. Ja. Smaka på den här. Vi hittar en grej. Ah, vi ska få tre lika. Eller så ska vi likna dem vid något på team. Ser vi något på team? Jag hittar en snygg gubbe. Ja. Nu är alla gula då. Är det bra? Ja, det tror jag. Så, alla gula. Vart är jag? Det blev fel. Vart är du? Vart är jag? Jag gick till vänster, hoppade jag över en grej. Men det här. Här ska vi vara på Kai. Var är Kai? De hoppar runt väldigt mycket nu, alla gubbar här. Så jag vet inte vad som händer. Men vart tusan var någonstans? Jag var du, ju... Du är ju till höger från där jag är. Ja, men jag hittar ju... Jag hittade där jag kunde skicka iväg min... Kolla, det är så gul-blå-röd ska det vara. Men jag hittade någonting här. Jag hittade en hemlig... Ja, jag hittade en kloss! En guldkloss! Fantastiskt! Blå... Jag fixar pusslet. Ja, vad bra. För jag är pusselsaver. Inte vet att det här var legendariskt svåra pussel, men det var... Wow! Varför spånar mitt på en vägg för? Ja, alltså det är, de väljer ju att klippa mitt i alltihop. Ja. Mitt i alltihop. Men nu är nedanför allt, måste göra om en bit och bli ledsen i hjärtat. Ja, mitt i alltihopa. Vart är jag? Ja. Vart är? Nu kommer alla tossar här. Men du är där uppe. Ja, nu är jag. Du får kicka kvart. Jag har aldrig varit Gurgamel. Har du aldrig skurit som Gagge? Nej. Gagge. Men vad gör ni här inne? Har ni stått här hela tiden? Bara väntat? Ja, de ville visa vägen, men de gjorde det inte. Men vad var det här? Gagge. Det klingade. Åh, ring klocka ring. ring in mitt svärd. Men du, är du på väg? Vad gör du? Jag vet inte. Jag tappar bort mig själv. Jag tror att Gargamel kommer att ta det ultimata vapnet. Det är det enda jag är säker på. Det ultimata vapnet. Ja, ursäkta. Ultimata. Precis. Lloyd har redan haft det ultimata vapnet. Det var tack vare han som hela stan försörde sig en kissemiss. Ja, allt. Lloyds fel. Var det du som skulle slå mig i ryggen? Nej, din buse. Det var Gargan. Det var inte jag, jag lovar. Du, här är ett luftskepp. Lite miniatyr. Jag vill åka den. Ah! Det får jag inte. Use your spin jutsu, Lloyd. Nej! Åh, shit, pommes frites. Ja! Vänta. Vi ska bygga ihop. Bygga ihop grejer. Var är Lloyd? Vem är Lloyd? Här är Lloyd. Vem är Lloyd? Jag har Lloyd. Någon som vill lite gräv. Yeah. Men nu ska vi bygga här. Där har vi en, två, tre. Bakom en grej så. Ja, jag har tagit tre här. Ja, bygg ihop det. Jag tror det här blir bra. Vad blir det, en bro eller blir det något som vi kan använda? Nej, vi måste förstöra mer saker. Måste vi förstöra dem? Jag vet inte. Jag här lyser ju... Ja, vi ska bygga ihop en sån här gubbe. Men varför? Nej, du tog inte med hunden. Nej, jag ska ha med hunden också. Ah. Men jag når inte. Men du måste... Alltså, du måste skämta med mig. Ställ dig längre bak. Så, nu. Ställ nu. Dig så här. Ja, nu. Så. Så och sådär. Nu då?
Alla på tre. Tänk att dansa. Han var redo för strid. Åh, oh, nej. Åh, oh, okej. Okay. Åh, oh, drake! Wow, det blev verkligen en drake. Nice. Åh, oh, vad vi... snygg. Wow, oh, okay. Det var cool. Sure. Jag hade trott att du skulle få rida på den, men det fick jag inte. Nej, det här var väldigt coolt. Nej, men... Åh, oh, nej. Jag gillar inte höjder. Åh, oh, kom igen. Åh, cutscene. En till brofight. Åh, we're going to do... I can't imagine what mom ever saw. What do you mean? Oh, så fantastiskt. Vi har så verkligen. Vad menar du? Oh, vem var? Vet du vem det är? Vem mamman är då? Oh, hur får jag se? Jag vet inte. Oh, nej. Är det en tillbakablick? Men han ser sig själv. Han var så ond innan allting. Ja, han kan hitta på. Jag tror han ljuger. Lady Iron. Är det där Lloyds mamma? Ja, han säger det i alla fall. Var hon inte? Hon är krigare. Jag tror han ljuger. What? Han ljuger. Jag visste det. Jesus, han ljuger. Herregud. Han försökte verkligen sockra upp den här historien. Hon var cool. Men var inte han god också? Jo, men det måste. Alltså det stämmer inte. Alltså han blev ju biten av The Great Devourer och så blev han ond. Men han... Gud, han ljuger. Han är en lögnare. Vilken lögnare? En riktig, riktig lögnare. Oh, The Bat Lady. Oh, yeah. Nej, men vad är det här? Ska vi spela som... Ska vi spela som Gaggy och Lady Iron Dragon? Nej, är det sant? På riktigt? Det var lite fräckt faktiskt. Ja, det var jättekult. Men det tycker jag definitivt något som vi kan göra i nästa avsnitt. Åh, oh, nej! Oh! Vilken cliffhanger! Oh my god! Oh! Snap Rooney! Men tack så mycket för den här episoden, hörni. Jag tycker, hoppas verkligen tycker det är roligt för mig näst i det här äventyret. Jag tycker det är fantastiskt kul i alla fall att se vad vi kan göra. Och jag känner att vi kommer ganska långt. Jag börjar bättre på slåss, så jag ja. Är nöjd. Det här är ju roligt. Det här är kul. Parry, det här är kul. Ja, och om man som tittare tycker det är kul, tumma upp, kommentera och prenumerera på kanalen The Stashbig om ni inte redan gör det, så ses vi till ett avsnitt. Kolla jag går. Det är jag som är Gagge. Det är jag som är Lady Iron Dragon. Yay! Ninja Go! Ni är mamma. Hej!